Det är tvära kast och nyhetsmorgon. Nu gör vi ett till, va? Ja, ja, för att ikväll är det premiär för Farmen VIP. Idrottslegendarer, youtubers, svenska folkkära stjärnor ska kämpa mot varandra och se om de klarar av att leva som man gjorde på 1800-talet. Ja, det finns ingen el på gården, inget rinnande vatten. Det finns dock utedass. Vi har med oss två deltagare i Farmen VIP. Vi har Yvonne Ryding. Ja. God morgon. Och Ola-Conny Wallgren. Hej. Tack. Utedass har vi, ja. Ja, precis. Ja. Som på den gamla goda tiden. Ja, men vad modiga ni är, tycker jag. Ja. Det här är ingen lek, utan det här är ju faktiskt på allvar. Det är en tävling. Ja, alltså, ja. Vi kom dit och tyckte att nej, men det här är nog ganska trevligt en dag. Skönt, mitt i skogen, eller hur, Ola? Ja, det var faktiskt magiskt, får jag säga. Skogen runt om, den var orörd. Mm. Och det var en gård på 1600-talet. Och tapeterna hängde ner och det var precis som ingen hade varit där på flera hundra år. I djupaste Småland är det, va? Ja, djupaste Småland är vi, och det är verkligen... Så att det var jätteskönt. Men sen kom den här momenten i att det skulle liksom börja tävlas. Ja. Och det kändes lite synd, eller hur, Ola? Vi var väldigt... Det var så skönt. En härlig familj, kan man säga. Ja. Av många olika personligheter. Men vad tänkte ni då när ni fick telefonsamtalet då, om man skulle vara med i Farmen då? Vad var första tankarna? Ja, jag tvekade ju direkt. Du tvekade? Ja, jag tänkte att... Alltså jag har sett Farmen många gånger och det har varit jättebra och så, men jag blev rädd för alla de här intrigerna och konflikterna. Och min mor, hon lever inte då, hon satt ju slaviskt och tittade på detta. Ja. När de kivade som mest så sa jag, nej, orkar inte mer, jag måste gå ut. Men vad fick du tacka jag då, Ola? Ja, men alltså, sen hade vi på att diskutera det här. Jag sa, nej, jag ska inte vara med. Sen blev det väl så att vi pratade om det några dagar där. Och till sist så gjorde jag det beslutet att skulle vara med. Och de sa att det skulle vara kända personer. Och jag tänkte att ja, de är väl vuxna människor. Så att, det ska vi nog kunna fixa. Men jag var väldigt nervös, för jag visste inte vem av dessa kända människor som skulle vara med. Nej. Ja, ni är ju offentliga personer allihopa, men, ja, men hur såg det här sociala spelet ut, Yvonne, när ni kommer in på Farmen? Ja, men precis. För det första så var det ju så att vi hade ju inte så himla stor koll på, precis som Ola-Conny sa, vilka som skulle vara med. Mm. Så att när vi på morgonen, när vi ska dra till Farmen, så träffar vi ju de som ska vara med. Och några, vi kände väl till varandra, men det var en hel del som vi inte kände igen överhuvudtaget. Ja, ja. Och det var som en... Och var de med i produktionen kanske? Så, och det var ju samma med de här unga... Nu pratar jag faktiskt om Felicia och Ben framför allt. För det är ju youtubers som jag inte har någon aning om, och inte Ola heller. Conny heller. Nej. Sigrid hade man sett, och Klara känner man till också. Så det var väldigt... ja, det blev lite så här, oj, hur ska det här bli? Men jag tyckte det var häftigt. Det var häftigt, ja, faktiskt. Men jag tänkte, det handlar ju om att man får ju kämpa för maten. Oh, man får ju kämpa för liksom hygien och allt möjligt. Så att säga. Hur snabbt börjar de här grejerna komma in som gör att det kan skava lite? Men vet du, alltså, jag tror faktiskt det tuffaste för oss alla hoppa, i och med att det var ganska många med som är liksom elitidrottare, ja, eller har varit. De är vana att få mat. Mm. Och där tror jag faktiskt var den största grejen, och även du, som faktiskt var största utmaningen. Ja. För mat, alltså man blir knäpp i huvudet. Ja, alltså inte känna att man har mat. Men hade ni ingenting? Hur lite hade ni? Jo, en limpa och en korv. Ja, nej, men det beror på hur duktiga vi var. Men vi hade massor med grönsaker och rotfrukter ner i källaren. Okay. Och ett krus grisfötter. Mm. Och det är liksom så att det... Ja, jag har aldrig ätit det. Och det, men liksom så här, man började, och det var det första man såg när man kom dit. Okay. Men det var inte så länge, för det blir ju korngrynsgröt och vatten. Mm. Varmt vatten. Och sen kan man plocka bär ut i skogen för att göra te. Vi hade inget kaffe, vi hade inga kammar, hårborstar eller skönhetsprodukter. Nej. Och jag snusade och jag hade inget snus. Så du var i ditt SS. Men jag sa att man fick väl snuset på 1600-talet. Och vad jag minns så tror jag nog Rasken hade snus. Så jag tyckte det var jag jävligt sur över. Inget kaffe, inget snus, inget te, ingen mobil. Vi gjorde te. Men det blev bra och det var en fantastisk miljö. Alltså man vilar ju ut där. Mm. Men hur lång tid tog det då innan liksom man släppte det man kommer in med, så att säga, den här fasaden då, när det här kickar in? Ja, men jag förstår det. Nej, men det tog nog ett par dagar, men sen inser, för då börjar man bli sådär rationell. Mm. Okej,
maten, ved. Mm. Vi måste ju ha liksom eld i spisen, annars kan vi inte laga dem. Vi kan inte koka någonting. Mm. Och det funkar inte med vilken ved som helst. Det går inte med skitved. Nej. För att då blir det inte varmt. Nej. Och det tar ett tag innan alla börjar förstå vad det handlar om. Ja. Men tog ni an den rollen ni trodde att ni skulle göra? Alla hittar nog sina egna roller och fann sig i det. Om inte annat så fick man ju nästan tvinga några då. Mm. Men så var det någon som hade förslag att vi skulle hugga ner ett träd och elda med det. Men jag sa det går inte för det är syra i det och det kan man inte elda med. Det kan inte den här personen förstå. Så funkar det inte så. Men sen började alla bli ganska smarta och påhittiga. Så alla fann sig i det de gjorde. Jag fann min ro genom att hugga ved. Det var en härlig avkoppling och få bort snusbegär. Precis. Men blir det lite skav också? Alltså blir det lite irritation också? Ja, det är klart också? Det blev ibland. Ja, någon gång blev det nog det. Men det är också, där tror jag vi är väldigt olika. Vi vet ju inte vad som sas i synkarna. Jag vet inte vad Ola Conny sa. Jag vet inte vad jag själv var gjorde varje dag. Precis, men det är ju klart att samtidigt då man har liksom blivit övertalad och säga ja till att vara med. Man ser okej, okay, man säger ja men det här, nu ska jag göra det här. Man går in med hull och hår och det är klart att då måste man ju liksom hitta ett sätt att kommunicera och försöka stå ut med varandra. Och det är klart att det blir tufft i mellanvarven, men har man en positiv inställning så går det ju lättare. Det var, eller hur, Ola? Ja, det var, jag var en räv om man säger så. Det gällde inte att bli osams med någon, men ändå veta svaret på det mesta. Men man ville ändå inte påpeka och trycka på, för då kan man bli osams med den. Men ni hälsar på varandra om ni ses på gatan i alla fall. Har du fortsatt snusa? Det kan du ge dig på. Fast inte stora mängder. Och ni, ikväll, premiär, Farmen VIP klockan 8 i TV4. Ja. Spännande. Låter spännande, jag kommer titta. Det kommer jag också. Ola, Conny och Yvonne, stort tack för att ni kom hit. Tack så hemskt mycket, det var jätteroligt att komma hit. Ja, sköt om er och det ska bli spännande att se. Ja.